Hej och välkomna till Pernillas Kreativa. Det är jag som är Pernilla. I den här videon har jag tänkt visa er hur man kan sy en necessär. Och som ni ser så har jag fyra olika storlekar som man kan göra necessären i. Och jag tänkte att vi ska kolla lite närmare på varje necessär och se vad som får plats i dem så ni har ett hum om hur stora de är. Men innan vi kollar på storleken så har jag tänkt att vi ska kolla på vad vi behöver för att sy en necessär. Först och främst så behöver vi mönster till våra necessär och här har jag uppmålat de fyra storlekarna som jag har suttit upp i. Men jag tänker att jag kommer visa varje mönster till varje storlek sen så att ni har koll på vilket mönster som är till vilken storlek. Ni behöver tyg och då kommer ni behöva ett yttertyg, ett innertyg och sen så kommer ni också behöva ett mellanlägg. Och jag använder ett tjockare, stadigare mellanlägg som är till väskor och jag tror att det heter Vildona. I alla fall ett ganska tjockt, stadigt mellanlägg som man stryker på. Sen kommer ni behöva två bitar i yttertyget. Och de här bitarna ska väta 6 gånger 12 cm. Och de blir sen de här själva flikarna som man håller i när man ska dra upp och dra igen dragkedjan. Vi behöver en sax, knappnålar och en säkerhetsnål. Och sen kommer vi då behöva en dragkedja. Och dragkedjan ska helst vara på metervara delbar. Och längden på dragkedjan kommer ni ta öppningen på necessären plus ungefär 8 cm. Och anledningen till att vi ska ha så mycket extra, det är för att vi kommer klippa till dragkedjan så att vi enklare kommer få på dragskon. Och det är för att vi vill sy ihop dragkedjan på var sida för sig så att den kommer vara helt isär när vi syr ihop det. Och därför är det bra att den är delbar och på meter. Vi kommer behöva ett strykjärn och ett strykbräde. Och så behöver ni en symaskin som kan sy raksöm och zigzag. Och i symaskinen så ska det sitta tråd som matchar yttertyget. Och sen är det bra också om ni har en pressafot som man använder när man syr dragkedja. Nu ska vi då ta en titt på alla necessärer och se vad som får plats i dem så att ni får ett hum om hur stora de är. Och jag tänker vi börja med den minsta necessären som jag kallar för extra liten necessär. Och i den här har jag stoppat i bara lite så här små saker som kan vara bra att ha. Typ en deodorant, ett gäng hårsnoddar, ett gäng tamponger, binda, en mascara, läppbalsam och lite handarbetsgrejer med. En liten sax och en virknål. Så den här är ju då perfekt för att ha lite små extra viktiga saker och ha med sig. Och så ska vi nu då ta en kik på hur mönstret till den här extra liten necessär ser ut. Här har vi mönstret och måtten till extra liten necessär. Och allt är inklusive sömsmån. Och jag kommer sy med 1 cm sömsmån. Förutom här vid där dragkedjan ska vara. För jag kommer sy med 1,5 cm sömsmån. Och här har ni också då måtten på öppningen. Så att ni kan tänka på hur stor dragkedjan ni behöver. Så i detta fallet så ska dragkedjan vara 15 cm. Plus 8 cm, alltså 4 cm åt varje håll. För att vi då sen ska kunna smidigt sy på dragkedjan. Så 15 cm här nere vid öppningen. Sen har vi 11 cm och det är samma mått på motsvarande sida. Sen har vi 11 cm upp då till denna kanten. 7 cm ut därifrån och 3,5 cm upp. Och den här symbolen innebär att den här kanten ska vara mot vikt kant. Så att sen när ni klipper ut den så kommer den här bli den här storleken och så plus lika mycket åt andra hållet. Eftersom vi klipper ut emot vikkant. Så jag håller upp lite så här så att ni ser tydligt måtten och sen tänker att ni kan pausa och måla av i den här storleken på extra liten necessär. Sen har vi nästa necessär som är den jag kallar liten necessär. Och sen måste jag bara berätta då att det här tyget som jag har sytt den här necessären i alla fall yttertyget, är det första tyget jag gjorde eget mönster på och tryckte ner på folkhögskola. Så efter, ja hur många år det nu är, 4-5 år, så har jag äntligen gjort någonting av mitt tyg jag tryckte då.
I alla fall ska vi kika vad som är i den här necessären. Jag tycker den är ganska lagom storlek för att lägga ner mina sminksaker i. Så för mig är detta en perfekt sminknecessär. Så här har jag plockat ner alla grejer jag använder när jag sminkar mig. Som sagt, för mig är detta då en sminknecessär. Och nu så ska vi ta då och kolla på hur mönstret ser ut i den här liten necessär. Här har vi då mönstret och måtten på liten necessär. Och likadant som på extra liten necessär. Här nere har vi öppningen och det är också det måttet som ni mäter sen då på dragkedjan. Plus 4 cm var håll, alltså plus 8 cm. Så här har vi 20. Och så ner från kanten upp till det här hörnet, 16 cm. Från det hörnet och ut till den här kanten, 10 cm. Och från den kanten och upp 5 cm. Och så likadant symbolen för att den här kanten ska ligga mot vikt kant när ni klipper i tyget. Och jag håller upp lite så här igen. Så att ni kan se måtten, pausa och måla av er egen liten necessär. Den här necessären kallar jag för mellannecessär. Och jag har inte packat ner så mycket i den, utan jag tänker att här får man ju plats med allt som man hade i de andra två mindre necessärerna. Men fördelen med denna är att här går det också att lägga i en tandborste och en hårborste, alltså lite större grejer. Och i liten necessär så går det faktiskt att tvinga i en tandborste, men den blir helt krokig och sned och det är liksom bråkigt att få i tandborsten, i alla fall de tandborstarna jag använder. Så därför tycker jag att den här mellannecessär är mer lagom storlek för att ha tandborste och hårborste och så alla grejer som var i de andra två necessärerna. Så då ska vi ta en titt på hur mönstret ser ut till den här då mellannecessär. Här har vi mönster och mått till mellannecessär. Samma här igen då. Här nere har vi öppningen, 25 cm. Och till dragkärren då plus 8 cm, 4 cm i varje kant. Nerifrån och upp till detta hörnet, 19 cm. Från det hörnet och ut till kanten, 12 cm. Från den kanten och upp, 6 cm. Och likadant mot vikkant när ni klipper i tyget. Och jag håller upp så att ni ser och kan måla av och pausa så att ni får mönster till mellannecessär. Och sist då så har vi den här necessären som jag kallar för stor necessär. Och i den har jag faktiskt packat ner massa garn. För det går ju att använda sin necessär till mer än att bara, alltså som man för det mesta då kanske använder till att ha smink eller badrumsgrejer i när man åker iväg. Så i den här har jag packat ner 3 nystan med garn och ett par rundstickor. Perfekt om man då ska åka iväg lite längre och kunna ha packat ner lite extra handarbete. Och sen lite större saker, alltså allt som var i de andra necessärerna. Och så även lite större då som en stor shampoo och en stor duschtvål och balsam och allt vad man kanske använder. Så en stor bra necessär som du får plats mycket i och då även lite större saker att lägga ner i. Och ja, vi ska såklart titta på hur mönstret är till den här necessären med. Och här har vi stor necessär som knappt får plats i bild. Men likadant här nu då, 30 cm här nere är öppningen plus 8 cm då för dragkedjan. 23 cm från kanten upp till hörnet. Från hörnet och ut till denna kanten, 15 cm. Och nerifrån här och upp hit, 7,5 cm. Och likadant här igen med symbol för att den här kanten ska ligga mot vikt kant på tyget. Och jag håller lite så här så att ni kan pausa och måla av mönster till stor necessär. Så nu har ni fått ett litet hum om hur stor varje necessär är. Så nu är det bara att välja vilken ni känner att ni vill sy. Och så kan vi börja kolla på alla steg för att sy ihop en necessär. Det jag får börja med det är ju att ta mitt mönster. Och klippa ut bitar i yttertyg. Mellanlägg. Och ett innertyg. Och sen så ska vi komma ihåg också att klippa ut 2 stycken flikar. Som kommer vara de här små flärparna som vi håller i sen för att enklare kunna öppna och stänga i necessären. Och de ska vi mäta då 6 × 12 cm. Och nästa steg vi kommer göra det är att ta vårt yttertyg och mellanlägget och stryka ihop dem med varann. Så när ni ska pressa på mellanlägget så får ni ta ert yttertyg och lägga med rätsidan neråt så ni har avsidan uppåt. Sen tar ni mellanlägget med klistersidan mot
avsidan på yttertyget. Och sen får ni kolla lite då vad det står för instruktioner på hur man ska använda mellanlägget som ni har. Så mitt mellanlägg ska man stryka på med på låg värme och pressa ungefär 4-6 sekunder på varje ställe. Och sen förflytta sig då till nästa ställe och nästa ställe runt då tills man har pressat på mellanlägget på hela yttertyget. Och sen när ni har pressat på det så ska vi gå vidare med hur man gör nästa steg för att sy en necessär. Innan vi går vidare så ska vi bara börja med att klippa ner yttertyget så att det ligger kant i kant med mellanlägget. Så då är det renklippt och nu så ska vi måla fast och sy dit dragkedjan. Så vi börjar med att dra isär dragkedjan helt och lägger undan dragskon. Sen kommer vi ta och vända så vi får rät sidan på vårt yttertyg. Och sen lägger vi, nu så har inte mitt innertyg någon direkt rät sida utan det ser likadant ut på båda sidorna. Men har ni så att det är en rät och en avsida på ert innertyg så lägger ni det med rät sidan mot yttertygets rät sida. Och sen så ska vi lägga dit dragkedjorna. Och här är det viktigt att tänka lite då hur man ska lägga dragkedjan. Så att man ska lägga den med rätt sida av dragkedjan ner mot yttertyget och sen då piggarna inåt. Så att vi har den så här. Så rätt sida av dragkedjan, nu håller den så att den är åt rätt håll, ska ligga ner mot yttertygets rätt sida. Och sen tar vi och lägger över innertyget. Och sen tar vi och nålar fast det. Och så ser vi till att det är en bit som sticker ut på var sida. Och jag lägger det lite innanför kanten på yttertyget. Så att det är lite längre in än precis kant i kant. Så lägger vi över innertyget och så då nålar fast. Sen vänder vi och gör likadant på andra sidan. Dragkedjans rät sida ner mot yttertygets rät sida. Och nålar fast. Och nu då ska ni ha en pressafot som är till och sy dragkedjan med. Och så sätter vi ner den och så ska vi sy fast dragkedjan. Och det som är bra med den här pressafoten är att den här kanten ligger ju mot taggarna eller då själva dragkedjan. Alltså det är enkelt att följa dragkedjan så att det blir jämnt påsytt. Och att det blir sytt nära. Och ungefär 1,5 cm in och det ligger på ungefär 1,5 cm där. Och mitt stygn är på 2. Så att jag bara kör igång här och syr fast. Syr lite fram först, backar. För att fästa och sen sy fram. Och sen när jag kommer ner till slutet så gör jag likadant att jag backar lite och syr lite fram för att fästa. Och sen gör jag nu då likadant på andra sidan. Så då har jag sytt båda sidorna och klippt bort alla trådar som blir överflödiga. Nu vänder jag ut det här så att vi får allt med rät sida utåt. Nu så ska jag sy en stickning vid dragkedjorna. Så jag vänder sådär. Och jag bryr mig faktiskt inte om att nåla eftersom det är uppsytt utan jag bara ser till att det ligger jämnt utsträckt så att det liksom inte på insidan här nu bubblar upp sig så här utan att det ligger jämnt och snyggt på båda sidorna. Sen byter jag till en vanlig pressafot igen. Och så ändrar jag mitt stygnavstånd till en 3 för jag ska göra en stickning. Och sen om man vill då så kan man ju nåla men jag kör faktiskt utan att nåla.
lägger på, pressar foten så att kanten går längs med kanten på yttertyget mot dragkedjan. Och så försöker jag sy jämst med den kanten hela tiden så jag får en rak och snygg söm längs med dragkedjan här. Och jag gör likadant som innan, att jag börjar sy lite fram, backar och sen kör jag hela vägen ner till slutet. Backar lite och sy fram för att fästa. Och sen gör jag likadant på andra sidan. Då har vi sett stickningarna och jag har klippt bort alla överflödiga trådar som blev. Det vill säga nu är att vända tillbaka det med avsidan utåt. Och sen så ska vi sy, och sen så ska vi sy sidsömmarna. Så vi kommer sy fast den här fliken på båda sidor upp i kanten här och göra likadant på innertyget. Så vi tar den här kanten och viker uppåt. Så det är viktigt att man viker precis i kanten så att man inte råkar flytta upp det så att det blir för högt upp eller för långt ner. Utan precis i kanten viker vi. Och sen nålar vi fast. Så här är det viktigt att nåla så att det ligger på plats ordentligt. Sen gör vi så här i alla hörn. Likadant på den här sidan. Och så som sagt så gör vi likadant på innertyget. Så nu målar jag bara den här kanten. Så har vi, vi ser att det, nu syns det att det börjar bli en necessär när jag bara nålat ihop det. Och sen så gör jag då som sagt likadant på innertyget. Och det är liksom, avian ska vara utåt och nu som sagt har jag lite dumt innertyg som man inte ser avian, men det här ska ju vara avsidan på den med utåt. Så att vi viker ner precis i hörnet. Och nålar ihop. Jag nålar bara en här, sen så visar jag när jag syr med. Och jag syr med sömsmån. Så som sagt, det kommer ju bli som två stycken necessärer här, hopnålade och sydda, när vi har sytt färdigt. Så tar vi och lägger på här och ska sy en centimeters sömsmån. Och innan jag börjar sy så ändrar jag ju stygnet igen till en tvåa, så jag inte syr med så långa stygn som vi gjorde på stickningen. Jag syr med en centimeter sömsmål. Börjar med att köra lite fram backa för att fästa tråden. Och jag gör likadant att jag fäster tråden när jag kommer ner till slutet. Och sen syr jag likadant nu på alla kanter. På både yttertyget och innertyget. När vi har sytt sidsömmarna och klippt bort alla överflödiga trådar så vänder vi så att vi får rätsidan ut igen. Och som ni ser så börjar det faktiskt likna en necessär nu. Det är bara de här kortsidorna kvar att sy. Men innan vi ger oss på det så ska vi faktiskt ta och sy de här flikarna som ska sys fast vid kortsidorna. För annars så kommer vi glömma och sy dit dem. Så det vi gör nu det är att vika de här på mitten på längden. Nålar. Och sen tar vi och syr ihop här med en centimeters sömsmån. Och likadant som innan. Vi kör lite fram och backar lite och sen kör vi på. Och det är för att fästa och likadant fästa här i slutet. Och vi använder stygn avstånd 2 här nu med. Och så gör vi likadant på den andra. Och så har vi klippt igen alla överflödiga trådar och nu så ska vi vända så vi får den här med rätsidan utåt. Och då tar jag min säkerhetsnål och sätter den i kanten
Så. Och sen tar jag den och drar den igenom. Och så drar jag med tyget så att jag kan kränga den här ut och in. Så vi får ut rätsidan. Sådär. Och så tar jag bort nålen och så gör jag likadant på den andra sen. Och det här kan man nu då om man vill pressa lite på. För att tanken är att den här sömmen ska vara på insidan av fliken. Så att jag brukar bara trycka lite så här med fingrarna så brukar det ligga bra. Men vill man göra det enkelt så pressar man. Alltså med strykjärnet och stryker över så att det ligger snyggt igen. Och sen kommer vi ju ha dem så här. Ser ni nu att det blir fliken som vi kommer sy fast. Sen har vi en sak till vi måste göra innan vi syr igen den här kortsidan. Och det är att vi måste ju få på våran dragsko på dragkedjan. Så det jag tar och gör här nu. Det är på ena sidan så klipper jag ett litet jack. En liten bit upp på dragkedjan. Och nu ska jag göra något jättehemskt här. Och klippa i dragkedjan. Har man så tar man en tång klippa i tänderna. Så då har vi klippt bort taggarna en bit upp på ena sidan. Och på detta sättet så blir det lite lättare att dra på dragskon. Så jag börjar dra på den som vi har hela sidan med. Och det här kan bli lite pilligt. Även om jag har försökt underlätta genom att göra så här. Så har jag fått på det på den sidan. Och nu då får man ju lägga upp det här så att de ligger jämst med kant i kant här på kortsidorna innan man får på dragskon på dragkedjan. Så att vi får mäta upp här ungefär vad det blir jämnt och bra. Lite längre fram till jag drar den. Och sen drar vi in den här dragkedjan. Se om det går smidigt här på första försöket eller om jag får bråka lite med den. Nej, kolla. Smidigt. Och det som gör att nu blir det snett så jag får lägga om det här tills jag får det jämnt. Men det som underlättar med att inte ha dem jämnt kant i kant så här. Det är att man får liksom ett litet avstånd och så hålla i och kunna dra in dragkedjan på den sidan. Så det är därför vi klipper bort en bit för att underlätta. Men jag ska dra mitt här igen och göra om så att jag får det så att det hamnar jämnt kant i kant. Så där då har jag fått på min dragsko så att dragkedjan hamnar jämnt kant i kant med yttertyget här. Och det jag ska göra innan jag syr kortsidorna det är att jag bara ska sy en liten raksöm här över så att det blir ett litet stopp. För att jag vet inte hur många gånger ni har åkt på att sy necessären när jag har råkat dra i dragskon så att den åker av dragkedjan igen och jag får sitta och hålla på och pilla fast den. Så jag tar bara och sy en raksöm fram och tillbaka två gånger här så att det blir ett litet stopp för dragskon. Det vi ska göra nu det är att vända ut och in på necessären så vi får innertyget utåt. Sådär. Och sen så börjar jag att sy igen den här kortsidan. För här har vi ett stopp på dragkedjan. Så att jag börjar med denna sidan för att jag inte ska råka dra ut dragkedjan här sen. Det är som sagt flera gånger händer det när jag sytt de andra att jag har råkat dra bort dragkedjan. Eller dragskon från dragkedjan. Så vi ska göra här nu det är att vika ner kanterna. Och här får man liksom pilla och böka lite. Så att man får det jämnt och snyggt. Och så att dragkedjorna gör ingenting om de lappar över varandra lite. Men helst ska de ju ligga kant i kant. Så att det blir ungefär så här. Och sen så ska ju den här fliken ner emellan här innan då. Så den stoppar vi ner så att den hamnar sen då på rätt sidan. Så jag har kanten upp här. Och sen nu så får man ju då fixa och dona och nåla så att man får det så att det ligger bra. Och jag säger så här, det gör ingenting om den här kanten sticker upp lite. För det vi kommer gå efter sen när vi syr sömsmån och så, det är den här sidan. För vi kommer sy från den här sömmen till den sömmen för att se till att det blir ordentligt till slut. Så det jag gör nu det är att jag försöker lägga till det här så att det ligger bra och nåla fast det. Och sen så ska vi sy igen kortsidan här då. Så har jag nålat ihop det här nu då. Någonting att tänka på med när ni nålar ihop det är att
tygkanten på dragkedjorna ska ligga jäms med varann så att inte dragkedjan blir helt snesa när vi sitter upp den. Annars så kan vi lägga på det här på symaskinen. Och så försöker vi lägga så att det blir precis i kanten av den här sömmen som är från när vi sydde ihop sidorna. Vi ska helst inte köra utanför den kanten. Och sen följer vi innertygets kant och sy med 1 cm sömsmån. Och vi börjar som vanligt med att sy lite fram och backa och sen syr för att fästa tråden. Och jag har en 2 på stygnen på symaskinen. Och sen när jag kommer här, där jag har både fliken och dragkedjan emellan med, så kommer jag att först sy över en gång, sen kommer jag backa över hela den här och sen sy fram igen. Och det är för att det ska bli liksom lite extra starkt just här vid, eftersom det är lite tjockare här. Så att inte sömmen går upp här för det. Innan jag fortsätter och gör klart den här kanten och börjar på andra sidan så tänker jag att jag kommer vända på och se så att det blir bra i ihopsytt så att jag inte behöver sprätta och göra om. Så det är lika bra att titta direkt om det skulle blivit något fel. Och det ser bra ut och om jag provar och drar bra till den här nu så sluter det till bra. Så då kan jag vända tillbaka. Och det jag ska göra nu det är att klippa rent den här kanten. För nu är det jättemycket som sticker ut här som inte behöver vara här. Så jag tar och klipper rent. Och jag klipper ganska nära men inte för nära. Säg en 2-3 mm ifrån sömmen. Så att vi ändå klipper bort ganska mycket. För det vi ska göra sen är att vi ska zigzacka den här kanten så vi inte har en helt rå kant på insidan. Och likadant här nu igen. Nu kommer jag vara elak mot min sax och klippa igenom dragkedjorna. De kan man ju knipa av med en tång om man har istället. Och här är det tjockt och trögt, men det går. Så har vi klippt rent kanten. Så vi klipper av de här trådarna med. Så nu då ska vi ta och zigzacka kanten. Så jag ändrar mitt stygnavstånd till 1 eller mindre. Om det går att göra lite mindre för jag vill ha ganska tätt zigzackat. Och så ändrar jag från raksöm till zigzack såklart då. Och jag börjar med att zigzacka lite fram och backa lite och sen zigzackar jag hela vägen och så backar jag lite så för att fästa i slutet. Och så syr jag lite försiktigt här över dragkedjan. Har vi fixat till så att det inte är en helt rå kant på insidan. Och nu så gör vi bara likadant på andra sidan då. Att vi nålar ihop, glömmer inte och lägger in fliken bara. Nålar ihop och syr. Vänder ut och in eller vänder tillbaka till rätt sidan. Kolla så det ser bra ut. Vänder tillbaka, klipper rent kanten och zigzackar. Och sen så kommer necessären att vara färdig. Och här har vi nu då det färdiga resultatet.